Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, Stockholmsbörsen handlas ner nära 1% och det är framförallt resesektorn som ligger på minus, men alla sektorer ligger på minus. Så är det, men vi lägger fokus på morgons ljuspunkter och det är framförallt noteringar av Humana. Vi tänkte börja med att lyssna på vad vd:n sa till oss i morse när han kommenterade bolagets marginalmål på 6%. Vi växer väldigt kraftigt inom vissa områden och andra områden är utsatta kanske för lite mer press. Så att givet hur mycket vi vill återinvestera i verksamheten, vi växer väldigt kraftigt också. Då tycker vi att 6% är ett bra och hållbart mål på medellång sikt. Humana-aktien är upp nu ungefär 13%. Den handlas kring 70 spänn. Introduktionskursen var 62. Simon Blecker, Carnegie Fonder. Humana, ja. Är det någonting för dig? Nej, jag tittar ens inte på det. Jag tycker det här med personlig assistans, vad ska man säga det? Utveckling eller hjälp eller inte, det är lite för hög politisk risk. Och vi försöker undvika bolag med för mycket risk, så vi tittar inte på det. Jag tycker, nej, vi har faktiskt undvikit de här sektorerna helt. Det finns en anledning att de kommer till börsen. Det är ju för att riskkapitalbolag inte vågar köpa dem själva. För att det finns den här politiska osäkerheten. Man kan ju inte handla på diverse riksdagsbeslut. Ja, men nu är det majoritet, nu är det inte majoritet. Utan det här är ju en lång process och vi är långsiktiga investerare. Vi sitter ju inte och spekulerar. Så då vill jag hålla mig borta där. Sen kan man ju tycka att i vissa bolag tycker jag det har varit bra att se, som Attendo, att det kommer in Nordstjärna till exempel, som är väldigt seriös och långsiktig ägare. Det imponerar. Men vi är inte där heller. Utan jag vill ha bolag med ganska lite rörelserisk, så att säga. Och det här är för mycket yttre faktorer i det. Ja. Peter Lagerlöf, Landebo, vad säger du? Håller du med Simon? Vi var inte med i Humana beroende på att det är lite för litet bolag för de fonder jag förvaltar. Däremot var några av mina kollegor med. Vi först fick med ett litet hörn av Attendo. Men det var så extremt övertecknat så att det blev egentligen ganska liten position. Jag tror att den politiska risken som överdrivs egentligen. Och i takt med att fler och fler bolag faktiskt börsnoteras i den här sektorn, så tror jag också att den här risken faktiskt blir ganska liten. Så att det är ju stadig tillväxt och ganska god hygglig lönsamhet i bolagen. Man får en ganska bra direktavkastning också. Precis, det är ett behov som måste fyllas. Mm. Simon, du kanske får tänka om. Ja, det vet vi först om 5-6 år. Bra. Senast Peter var här så pratade vi mycket om risken för recession i USA. Han har tagit med sig en graf nu som visar lite grann på att den här risken kanske var aningen obefogad. Det här är precis som du var inne på tidigare, Peter. Vad är det vi ser här? Ja, här är alltså serien som mäter hur har utfallet av makroindikatorer varit jämfört med förväntningarna. Och är en kraftig minussiffra då nästan allt var sämre och är det över noll så allting har varit bättre kan man säga då. Och då kan man se att den ljusblå kurvan där i USA. Och året började svagt, men i februari och i mars har egentligen makroindikatorerna kommit in ungefär i linje med förväntningsbilden. Mm. Så jag tror den här oron för recession känns ju väldigt obefogad. Framförallt också när vi har sett väldigt starka arbetsmarknadssiffror som har fortsatt. Så att det var konstigt den där oron som blev väldigt intensiv. Mm. Jag tycker det mesta talar för att den amerikanska ekonomin fortsätter växa någonstans kring 2%. Det är inte fantastiskt, men det är inte dåligt heller. Utan det kan man nog vara nöjda med. Och det är som det har varit sista åren. Ja. Och du brukar ju säga att fokusera på sysselsättningen. Det är den som är... ger bäst indikation på det. Det är bredaste måttet hur en ekonomin går. Då. Och den fortsätter att växa och faktiskt särskilt stark i februari. Så att förhoppningsvis fortsätter den där att indikera att ekonomin mår bra. Men du har också en graf på hur tillväxten var en besvikelse i Q1 i Europa. Ja, just det. Ja, men det gör mig lite mer bekymrad faktiskt. För att en ljuspunkt i kvartalsrapporterna i fjärde kvartalet var den europeiska efterfrågan för många bolag. Sen ser man här då den här blåa kurvan. Det är igen överraskningsindex då för Europa. Och det har ju varit en bedövande negativa överraskningar den senaste tiden, både i januari och februari. Och den här gula kurvan här, den visar då hur verkstadsbolag brukar gå när det där går neråt. Och det brukar vara ganska dålig performance då. Men i år har det varit tvärtom. Det har varit en av de bästa sektorerna year to date då. Så att de signalerna som jag snappar upp, dels som makrosignalerna men också man hör från bolagen, så känns det som att det här Europa Q1 har varit svagt. Och där tycker jag att det finns definitivt en risk i en del av de här verkstadsbolagen. Då. I verkstadsbolagen och kanske i rapporterna. Vad säger du om det, Simon? Det är ju så kortsiktigt. Det är svårt att veta, tycker jag. Men verkstad har ju gått upp i år även i USA. Och man måste också ha lite respekt för att
Caterpillar kom med väldigt dåliga siffror och folk fick lite panik och aktien stängde upp. Och det är ju så, verkstad har gått dåligt i 4-5 år i takt med att det har varit en väldigt svag BNP runt om i världen. Det är ingen slump liksom. Vi har ju haft en period där vi har betalat upp för tillväxtbolag, vi har haft minusränta, nollränta. Jag tror inte att Q1 blir så märkvärd. Jag tror Peter har helt rätt. Det kan förmodligen bli lite besvikelse. Volvo är ute och talar ner för USA. Alla är lite rädda. Men om man lyfter blicken så pågår det något enormt på råvarusidan. Det kan vara korttäckning bara att man stänger blankningspositioner. Det kan också vara så att vi håller på att närma oss någon slags balans. Så att det är så att om 1-2 år börjar råvaror stiga igen. Och då är ju börsen före. Verkstad kommer ju inte vända när det går bra. Verkstad kommer vända när det går dåligt. Sen om det är nu eller om ett år, det vet jag inte. Men tittar man liksom 1-2 år fram, så kanske det är nog i år man köper verkstad. Sen om man förmodligen, kanske Petra rätt, att man får en ny chans i april-maj i takt med rapporterna. Men jag tror att i USA, det är ingen slump att har läkemedel gått ner 20%. Det har inte hänt något nytt. Det är bara att det har gått för mycket. Och du har fått för mycket stryk på de här verkstadsbolagen. Jag menar, SKF var i 240 och jag tror den är i 140. Det är klart att den kan stå i 130, men den kan stå i 150 också. Och det är väl någonstans så man måste tänka, tror jag. Vi pratade lite om verkstad här idag, just att estimaten är fortsatt ner, men då menar du det kanske då man ska våga. I något tillfälle så kommer det, alltså jag tror så här, det kommer nog bli lite besvikelser i Q1 och det är möjligt att vi får en liten kursresa ner igen, men vid något tillfälle så har analytikerna varit så rädda så att nu har ju varje år sagt det ska öka med 10%, ska öka med 10% och det blir 0,0,0 och nu är det till och med lite minus förmodligen. Men det är vid något tillfälle, kanske i år eller nästa år, då bara oj, estimaten går inte ner längre. Det är inte bra, men det är inte så dåligt heller. Man får inte glömma de här bolagen. Alltså, tittar man på dem här, oavsett vad man tycker om Sandvik och Volvo och SKF, alltså, de tjänar ju pengar allihopa. Ibland får man ju känslan att liksom, de är ute och gör nyemission och gör förlust. Det är ju miljardvinster i alla bolag. Du, en sektor som ni gillar, det är banker. Ska vi börja titta på en graf. Vi tittar lite grann på hur bankindex har gått. Där har vi den. Just. Uppsida i bankerna. Det här är jätteintressant. För jag har pratat mycket om hur det har fallit så enormt mycket här, inte minst i början av året. Ja. Det är ju europeiska banker och kanske framförallt där som jag ser en stor uppsida då. Och det som är fascinerande är ju att bankaktiekurserna i början på året var nere på samma nivå som under finanskrisen och också under Greklandskrisen. Det jag tycker i alla fall situationen var rätt annorlunda när det inte fanns ett regelverk alls hur man skulle ECB skulle fick agera och så vidare. Jag tycker de här nivåerna, och dessutom nu har ju ECB kommit ut igen med nya åtgärder där man säkerställer likviditet i bankerna och man vill ju att bankerna ska tjäna pengar. De är ju inte hjälpta av sänkta räntor i det här läget när räntan är minus då. Så allting talar för att lönsamheten kommer förbättras från väldigt pressade nivåer och de här värderingarna vi har då tycker jag finns att det är ganska stor uppsida för nu och framåt. Det är många som just de sista veckorna har varit positiva till bank. Framförallt här hos oss. Vad säger du? Jag tror Peter har rätt även här i att, vi har fått mycket stryk. Inte allt, men det kommer vi till. Nej, men jag tror att det är lite signaler runt om i både Europa och Sverige att det är färdigsänkt på minussidan och börsen är framåtblickande. Vi vet att vi kommer att ha minusränta i Sverige förmodligen hela 2016. Men någonstans kommer folk... Och det blir inga bra Q1 för bankerna. Det ska vi komma ihåg. De kommer bli dåliga. Det är minusränta. Och när alla tittar på Q4 så är det en massa såna här performance fee. Och börsen var lite starkare. Börsen har varit svag. Folk har förlorat på allt från hedgefonder till krediter. Det kommer att vara dåliga Q1. Det är nummer ett. Men samma sak och där så tror jag att man tänker att snart så... Vi kanske inte ska upp till 2-3% ränta, men vi går från minus en halv ner till noll. Och då kommer folk börja tänka 2018-2019 kanske Riksbanken har en halv eller 1% i ränta. Och då börjar räntenettot kicka in igen. Och det tror jag hör ihop lite med den senaste bankuppgången. Plus det faktum att i och med att ECB nu börjar köpa krediter så lättar det på kreditmarknaden. Och då brukar det också spilla över på bankmarknaden. Jag tänker på det som du gillar inte vårdbolag på grund av den politiska risken. Det här är ju en sektor som fullständigt överröses med regleringar. Det avtar ju inte takten. Nej, men jag håller helt med. Och där är också skillnaden. Vårdbolag ligger ju liksom på P/E 17 upp till 20. Bank är på P/E 10 för att det är sån risk. Men jag håller helt med. Det finns en politisk risk. Och det som har hänt nu i ECB tror jag att det har blivit tvärtom. Att om vi reglerar för mycket eller sänker för mycket så förlorar bankerna pengar. Då får vi inte igång kredittillväxten. Så man börjar ge upp. Och det kan ju hända med vårdbolagen i framtiden. Man säger att nej, det finns ingen annan som kan göra vården så vi måste. Men just nu är vi liksom i ett gränsland. Och där är inte värderingen, det är inte liksom pengar på gatan.
Hörrni, vi ska fortsätta prata här i Börslunch om aktier som våra gäster inte gillar. Simon har med sig ett förslag på en tokdyr aktie. Och det är en aktie som många brukar gilla, och det är Assa Abloy. Hur dyr är den här aktien? Ja, men den är tokdyr. Jag gillar att du säger det ordet, Charlotte. För att, och grejen är så här, jag har sagt det här förr och jag kommer säkert behöva säga några år till. Men titta på det här P/E-talet. Här har vi en aktie. Aktien har gått fantastiskt under den här perioden. Det är ju liksom börsens vinnare. Men här har vi en aktie som handlades till 13 gånger vinsten. Plötsligt bestämmer sig marknaden att det ska vara 25. Och med det har du fått en galen, du har en fantastisk vd Johan Molin. De har organisk tillväxt, men så bra är inte alltså. Problemet är ju bara att ibland bestämmer sig marknaden för vissa P/E-tal. I början av 2000-talet hade ju, det kommer du ihåg, Jesper, Securitas här. Nej, det ska vara 25-30. Varför då? Nej, men det har säkerhetsbolag. Sen 10 år senare hade Securitas 11. Nu är vi på 16. Nu är vi liksom mitt emellan. Och nu har det liksom kanske hittat rätt. Men helt plötsligt var Assa ett bolag. Men Assa ska vara 12 gånger vinsten, sa man. Sen började Johan Molin prata lite, lägga ner lite fabriker, prata technology som alla glömt bort sen. Tillväxt. Han köpte aktier. Och sen har den gått flera 100%. Och så säger folk, ja, men Assa, det är stabilt. Det växer. Men någonstans växer kan det vara så. 2-4% Precis. Det växer som BNP. Plus att Johan Molin är ju närmare att sluta än att börja på Assa. Den saken ska vi vara väldigt överens om. Och han har ett jätteuppdrag i Sandvik. Han håller på att bli någon slags hjälte i Sverige. Han kommer få nya uppdrag. Han kan förmodligen ta över Ericsson om ett eller två år, eller Johansson åker ut. Det finns mycket som väntar. Tänk dig Assa Abloy. Vi har redan sett hur Gustav och Melke börjar sälja alla sina aktier. Och, menar, och vilken reaktion det har blivit. Kolla Loomis. Titta den dagen när de bestämmer sig. Och jag säger inte att det här är Q1 eller Q2. Det kanske är ett år till. Assa Abloy tycker marknaden om två år. Den ska ha P16. Och då kanske dessutom du har haft lite tufft makrovind. Och då är inte den aktien rolig. Den är så älskad av utlänningar också. Och sådana aktier ska man alltid vara rädd med. Så den tycker jag är tokdyr. Peter, du ska snart få komma in. Vi ska säga så här, att Simon, han köper hellre ett byggbolag som heter Skanska, och det på grund, bland annat på grund av den fina utdelningstillväxten. Och så här sa VD Johan Karlström i samband med Q4-rapporten. Vi har ju en vinstökning per aktie på 20%. Och det är klart att det låg ju då som ett underlag för styrelsen när man beslutade om att föreslå en höjd utdelning till 7,50. Så att det är mycket, många delar i Skanska som går bra idag. Vår projektutvecklingsverksamhet där vi investerar i bostäder, fastigheter och infrastruktur levererar ju nu lika mycket vinst som vår byggverksamhet. Det här är en av de andra sakerna du gillar, att det inte bara är ett byggbolag. Nej, men precis, det är ju så med Skanska att de tjänar nästan alltid 4-5 miljarder på byggverksamheten. Sen kommer det en till 1,5-2 miljarder i vad marknaden tycker är reavinster. Men det är ju att man köper en bit mark, som det här är man ju bäst på, bygger någon slags kommersiell fastighet. Ofta flyttar man in själva i Polen eller Skanska huvudkontor. Sen så säljer man den på 10 år, sen flyttar man ut och gör nytt. Men skämt åsido. Men de har en fantastisk projektverksamhet. Och den här sätter marknaden P/E-0 på. Så det ser alltid ut som att Skanskas vinst inte rör sig. Men de här pengarna kommer aktieägarna till godo. Och ni ser i den där grafen där utdelningstillväxten är. Och man kan titta sen finanskrisen började 2007, så har börsen med utdelningar sen sommaren gått 4,5%. Skanska har gått 9%. Men kursen har liksom rört sig från 120-180, men man har fått de här återkommande utdelningarna. Och risken i Skanska är så låg. Det är klart att Assa Abloy har gått bättre. Men de har inte den här balansräkningen, de har inte de här fastigheterna. Och det gör att Skanska kommer säkert, du vet, det räcker med en dålig rapport, någon nedskrivning, så går det ner lite. Men sen äter sig liksom kursen tillbaks tack vare lite utdelningar. Och om man bara tittar hur världen ser ut nu. Om man glömmer bort allt det tragiska så kan man konstatera att det enda vi vet är att det behöver byggas infrastruktur och bostäder. Och här är ett av världens största bolag. Och vård. Ja. Kanske. Kanske. Ja. Men det beror på vem som gör dem. Det finns inga stater som kan bygga mot. Det finns stater som kan ta hand om vård. Simon, du får motsugga Peter, vet vi. För Peter har tagit med sig en graf på Assa mot Skanska historiskt. Ja. Nej, men så är det. Tittar man just, men alltså, jag håller med. Så här, Assa har ju haft en fantastisk totalavkastning som har gått väsentligt bättre både Skanska och börsen då. Så är det väldigt mycket.
Men jag tycker också att Assa på de här nivåerna har blivit lite väl dyr där, så att vi har faktiskt sålt en del i våra fonder i det här. Men jag tänker på det du sa tidigare, recessionsrisken i USA har minskat. Skanska har väl haft halvknackig orderingång i USA. Talar inte det för att det kommer börja gå bättre där? Och precis som Simon säger, USA, det räcker att åka dit över en dag så ser man att det behövs byggas. Skanska är ett av Simons favoritbolag, så att han kan bolaget tror jag bättre än jag. Men man kan konstatera, absolut. Men det som har varit utmaningen i USA för Skanska har varit att man har haft väldigt goda vinstmarginaler. Sen har man haft nu flera år i rad när det faller och faller och faller, kan man säga. Så att jag tror att om man ska, tycker jag, titta på för se en stor potential i Skanska, så tycker jag också att man borde få se en stabilisering i vinsterna och sen lite bättre igen i vinstmarginalerna där. För det tycker jag har varit som ett stort frågetecken. Och vi vet ju också att när vinstmarginaler faller så här, så brukar det alltid bli lite avskrivningar i de här projekten. Så att det är väl en som negativa sidan kring, och kanske en förklaring till varför kursen inte har gått upp så mycket. Alltså det som delar lite det, det är att det de har gjort i USA, det har gått för bra så de har tagit på det för mycket. Och då det som vi håller på att renovera hemma, det är helt spårat ur. Men det har ni alla sett förut med. Ursäkta, jag ska inte sitta och prata om det, men man har en budget, det drar iväg både veckor, tid. Ja, men ni vet hur det är liksom. Och då tänker jag Skanska i alla projekt liksom. Och jag tror att det är väl samma sak. De har känt att det är sånt tryck i USA, så de tar på sig allt. Nu är det lite disciplin och återtåg, och då kommer det lite nedskrivningar på vägen. Så att kortsiktigt kan det nog fortsätta. Men om man tänker 5-10 år framåt, så är uppsidan enorm. Du har ett annat byggbolag, eller byggrelaterat bolag får man säga, som du vill prata om. Det är Nobia. Nobia fick ju en ordentlig smäll i samband med Q4. Det var svagare i Norge och Finland, tror jag också. Ja. Aktien har tagit mycket stryk i år. Men de har ju haft en lång period med ständiga marginalförbättringar. Och de arbetar mot ett marginalmål på 10%. Och Q4 var en besvikelse. Det var första besvikelsen på många kvartalsrapporter som kom då. Så att det var nog naturligt med nedgång. Och sen har ju också då, även här har ju Latour sålt av en bit. Just det. Aktien är 20%. Ja, jag tycker ändå någonstans att värderingen här, det är EV/EBIT någonstans kring 10 gånger. Man har organisk tillväxt. Man har en ganska stark balansräkning. Det finns möjlighet att göra förvärv. Och makroförutsättningarna i Norden och även i Storbritannien känns ju ändå ganska bra. Så att det här tycker väl vi är ett bolag som kan värderas upp en del och också kan då komma med en del spännande förvärv kanske under den här tid som då kan krydda anrättningen. Jag gillar också Nobia. Jag tror att de faktiskt kan köpa i Tyskland också. Alltså man har, det är England och Tyskland. De kan ju förvärva säkert 20-30% ökad vinst för att de har så låga skulder nu. Och då är det nog i Sverige är de väl, det är väl bara IKEA och de som är så här stora. Ballingslöv är väl lite mindre om jag inte minns fel. Men jag tror att ska man ut i Europa så är det Tyskland och England, och det är också en sån här makromiljö. Hur lite liksom bygga kök, hur svårt kan det vara? Det är väl det enda som behövs. Uppenbarligen att lyssna på dina. Jo, hålla budget, ja. Men det brukar ju bara drabba kunderna, precis, det gillar man. Ja. Ni, ännu en aktie som Simon tycker är tokdyr är SCA, och vi har en graf från Inquiry på värderingen. Just på den här grafen ser det inte tokdyrt ut, men du får berätta. Ja, jag tror man gör en liten miss där nu. Och det är ju att det är så lätt att titta framåt på SCA, och då ligger vinsten alltid för högt. För alla analytiker, alltså i prognoserna, har köp på SCA för att alla vill göra placing och de ska stycka sig alla två. Alla har köp. Jag kollade upp det innan. Alla verkligen. Ja, men, exakt. Verkligen. Jag vet inte. Jag kollade så liksom Carnegie, Danske, Handelsbanken, Danske Banken. Alla har köp. För att någon hade neutral, men that's it. Men vad vill alla göra? Den stora styckningen av SCA. Ja, och vad är det nu med SCA? Jo, SCA är plötsligt ett hygienbolag. Förut var det en gång eget kapital. Nu är det två gånger eget kapital. SCA har fördubblats. Ingen vet varför. Jo, för de är ett hygienbolag. Men vad händer den dag SCA styckas? Jo, då kommer se att den hygiendelen, den är ju redan på två gånger eget kapital, som Procter och Kimberly. Vad ska du göra med den här skogsdelen? Ska den få Holmen-värdering? Nej, för det är inte lika bra som Holmen. Så den kommer bli ännu sämre. Självklart fick jag in Holmen också. Men poängen är följande. När man gör den här styckningen, då kommer man inse att summan av delarna är faktiskt värd mindre än idag. Och här har du liksom eventfonder, hedgefonder, utländska investerare, och så köp från varenda firma. När det här kommer, då tror jag att SCA har en ganska stor nedsida. Och titta också på, tittar man tillbaks så ser P/E-talet ganska högt ut. Men det är ju det här framåtblickande, hur de ska öka vinsten för att de ska göra så mycket magiska saker. Också organisk tillväxt, det älskar ju marknaden just nu. Men jag tror att i takt med att tiden går och i takt med att det närmar oss den här uppdelningen så kommer SCA börja falla. Nu såg jag att Industrivärden har sålt lite. De ska kunna sälja alla sina B-aktier. 7-8 miljarder, då blir de nästan skuldfria. Det är bara att göra. För att den här marknaden tar emot allt.
Så att, men det är ingenting man ska äga. Vill man ha något i sektorn är Holmen billigare. Ja, men det har ju varit en sum of the part-orgie kring det här bolaget under ett par års tid. Det är det alla har pratat om. Och bolag där alla analytiker har köp ska man ju alltid vara lite liksom, skeptiska till. Man ska ju titta på bolag där alla har sälj. Egentligen. Men jag tror faktiskt att den här analytikerrekommendationen har förändrats under förra året. Jag tror att förra året började, 2015, då var det blandat. Sen har man ju levererat bra. Alltså, man gjorde ett bra förvärv där i Kina. Man har provat tillväxt där. Så att någonstans tycker jag det är definitivt värt en uppvärdering. Men nu känns det verkligen som att alla har köprekommendationer. Jo, den brukade ju handlas på 4% yield. Vi är ju på 2 i princip. Ja. Och det är för att du har fått en dubbling av värderingen. Mm. Ja, intressant. Fantastiska argument. Vi har ett case till, faktiskt. Ska du ta det? Vi har ett case till. Du vill prata lite om H&M, Peter. Vi tycker det är kul, för det är väldigt många på slutet här som inte gillar H&M. Morgan Stanley kom med någon analys. Ja, just det. Denna darling. Svårt att hitta någon här också som pratar positivt om det. Nej, men det finns ju många frågetecken kring H&M då. Och jag tog med en graf här som kanske kommer upp i bild och som visar marginalutvecklingen i Hennes & Mauritz då. Och då kan man se här att sedan 2008 så har egentligen marginalerna fallit, i stort sett halverats kan man säga, sen dess då. Och vi ligger nu på 15 års lägsta vinstmarginaler. Och det är klart man kan hänvisa till att det har varit dåligt väder och det är säkert rött valuta mot vind, men det har inte varit i 7-8 år, va? Så att trenden är väldigt tydlig. Det är möjligt att det var överlönsamhet där under de här åren och att det här är kanske mer normalt då. Men har vi den här utvecklingen och vi har också här en aktie som handlas till P/E 21, 22 och något sånt där. Ja, det kan helt plötsligt vara ett bolag som man tycker är P15 kanske är rimligt. Och då tror jag finns det en del nedsida. Simon, man ska komma ihåg en sak med H&M till skillnad från Atsa och många, att H&M är på sin lägsta värdering också någonsin. Man kan tycka att P/E 21 är högt, men H&M brukar alltid vara 50% över börsen. Tittar man på Inditex är de uppåt nästan 28-29, de som äger Zara och Massimo Dutti. Dessutom får man inte alltid kolla P/E-tal, för H&M har nettokassa. Så att EV-mässigt är det billigare än både Atlas och Assa oftast. Liksom. Däremot har marginalen fallit. Och det är lite oroväckande, tycker jag. Ett argument är ju förstås att de har gjort enorma investeringar. Det säger de ju själva. Det blir lite moment 22. H&M blir arga på börsen. De ska minska informationen. Vissa placerare blir sura och säljer. Det är så här moment 22 nu. Och det här måste de förstås ta itu med. Men de har gjort en enorm online-satsning. Där ligger de före många konkurrenter. Den har kostat jättemycket. Den ska vi få skörda kommande 5 år. Får man inte det, då kommer man få lite av de problemen Peter sa. Sen har de ju byggt hela KOS och alla de här other stores. Det har ju tagits väldigt mycket under den här perioden. Men sen är det så. Makro har varit svagt i USA och Europa. Där har H&M varit. Inditex har varit emerging markets där det har växt. Det kan ju skifta runt. Jag tror ändå så här, de har aldrig sänkt utdelningen, de har nettokassa. De växer ändå betydligt mer. Men H&M är lägre värderad än Assa Abloy. Det tycker jag säger allt. Assa sitter med goodwill och massa skuld. Och jag tror faktiskt långsiktigt H&M växer bättre. Jag tror H&M till och med är lägre värderad än ICA. Och vilken potential är ICA på 5 år? Så att, men däremot så tror jag att H&M ska känna pressen. Den här killen på Morgan Stanley, om jag inte minns fel, var han som trodde på utdelningssänkning för några år sedan också. Det har haft fel. Ja, de brukar ha fel. Men däremot så tror jag att H&M ska nog tänka till. För det är extra känsligt också när man har liksom son till grundaren som är vd. Han vill inte träffa folk. Han gömmer sig lite. Det är lite märkligt. Ja, men det är dags att shapea upp lite. Ja. Men jag tror H&M är tokbilligt här. Alla är så rädda för Q1. Q1, vinsten ska ner 30, den ska ner 32. Vi kan inte köpa innan Q1, innan Q1. När väl den här Q1 kommer, efter det tar H&M fart. Men poängen är väl att man inte behöver titta på... Alltså, det är ju inte en långsiktig trend där. Alltså, det är ju inte några kvartals för ett eller annat att när marginaltrenden gått ner. Då. Man har gjort marknaden besviken ganska länge. Jag förstår naturligtvis att det har varit de här investeringsprogrammen och så vidare. Men det är ju inte av Gud givet att det ska vara 40-50% premie för H&M mot börsen. Det kan ju faktiskt förändras. Helt plötsligt så bestämmer sig börsen. Mm. Det skulle kunna hända. Vi får väl se. Jag tror att det blir viktigt år det här. Det har bestämt sig både SCA och Assa tidigare. Det här är enligt Simon ett för fint bolag för det. Nej, men jag tror skillnaden är att SCA och Assa har ändrats över tiden. I H&M brukar ändå rätta tillbaka. Nu står det i rubriken tror H&M är tokbilligt. Det tror jag inte. Inte på de här värderingarna. Men jag tror däremot att det är väldigt köpvärt. Man ska ju köpa H&M. Kommer ihåg för 15 år sedan? Fabian Månsson, byxmiss, det är över, det är slut. H&M är färdigt. Man får inte heller glömma att då öppnade de 20, 25, 50 butiker om året. Nu är det 500. Så att kraften finns där. Jag tror på dem, men vdn får shapea lite. Shapea lite. Vi får ringa och kolla. Shapea lite. Ja. Ja, det är några som får shapea lite. Vi också säkerligen. Imorgon är vi tillbaka med Petter Hedborg från Holdings och Peter Benson. Ses gärna då. Tack.